var ett impulsval, men själva yrket. Men det har blivit till ett drömjobb. Det började med gymnasiet. Där var det impulsvalet. Och sen så utvecklade jag det efteråt. Efter gymnasiet tog jag gesällbrevet och ja, fortsatte hela vägen. Och sen dess har jag fastnat i yrket. Det här är Lisa Hansson. Hon är 29 år gammal och bor med sin sambo i Helsingborg. Lisa jobbar som chokladmakerska och gör chokolats egentillverkade praliner. Och vi får följa med och se hur det går till när man gör chokladpraliner. Nu penslar jag på tempererad choklad här för att få en liten yta så att man kan hantera de små pralinerna sen när de är delade. Det ska vara så tunt som möjligt. Det är en tryffel som är kokad på grädde och choklad och smaksättning beroende på vilken sort man gör. Detta är en lakrits- och havssalt tryffel, så här har vi lakritspulver i den här. Nu ska jag dela tryfflarna så de blir i den storleken så att det är rätt storlek på det som vi ska sälja. Måste den ligga kant i kant här, för annars så blir det svinn. Hälften av tiden jag arbetar så gör jag chokladpraliner. Delvis, och även andra produkter som vi hjälps åt att komma på här i butiken. Den andra delen går ut på att jag står här i butiken, säljer, tar hand om kunderna, gör även lite kaffe och serverar och lite av den biten också. Så själva blandningen, det är perfekt. Man tröttnar inte på någonting. Sen ska de inte vara fyrkantiga utan de ska vara rektangulära, så då ska vi byta delare. Perfekta kanter, det ska vara perfekta tempereringen i chokladen. Det är mycket att tänka på. Temperaturen i luften och alltihopa. Det krävs lite träning. Tar vi den som är lite smalare. Så, fick vi 192 stycken istället för en. Då ser man ju, går runt och tittar på andra som tillverkar choklad, men man kan även ta inspiration från maträtter och drinkar och allt möjligt egentligen. Allt som går att äta, som går att kombinera på olika sätt. Frågan är om man äter mycket choklad själv. Många tycker att man borde vara mycket, mycket större om man jobbar här. Det är väl den största fördomen, annars så tycker jag inte det. Av pralin. Den har vi tagit fram bara till mors dag nu tillfälligt. Det är med små söta rosa hjärtan. Med jord i socker. Smakar ingenting egentligen. Det är bara för dekorationens skull. Så packar vi dem i en liten påse tillsammans med lite annat trevligt till mors dag. Ibland får man lite frågor om både om de vill ha tips från för att göra kakor och andra saker inblandat med choklad då. Men även hur det går till i tempereringen, och de som är lite mer insatta är väldigt intresserade av det. Om du ska göra en temperering av chokladen för att doppa någonting i eller sådär, då ska den först upp till 45 grader. Sen ska man kyla ner chokladen till, beroende på om det är mörk eller ljus eller vit,
ner till en viss temperatur. Sen ska den upp igen till runt 30 grader kan man säga. Det är också beroende på vilken sort. Sen är den klar att använda. Så det är en lång procedur. Nu ska jag dela en fudge med lakrits och havssalt som jag kokade igår. Så nu har den här fått stelna ordentligt. Så ska vi bara skära loss den. Så skär jag den i bara lite lagom stora bitar. Sen säljs de i förpackning med 1,5 hekto i varje. Så därför behöver det inte vara så exakta bitar.